Men hallå alla mina härliga tittare. Hur har ni haft det? Glad påsk vill jag också börja med att säga. Jag har inte lagt upp någonting på ett tag. Jag har haft fullt upp. Det har varit mycket jobb, mycket runt omkring. Men jag tänkte att vi skulle göra en liten, ja, ska vi säga, vi kan säga det, påskspecial. Nu när ni väl har ätit lite grövre mat och sånt där, så tänkte jag, vi drar till med någonting lite nyttigare, tycker jag. Det låter bra. Jag fick det här tipset ifrån min jättehärliga kollega Magnus Sjönberg på jobbet, som rekommenderade det här till mig bara för lite stund sedan. Och jag tyckte det lät som en väldigt, väldigt god maträtt. Så att det ska bli jättekul att köra den här. Jag har aldrig ätit det här förut, så att vi får se hur det blir. Jag tror det kommer bli kanot. Så att vi kör igång på en gång. Kör vi! Det som är lite härligt med den här maträtten, det är det att vi kommer inte behöva någon spis eller någon typ av kastrull eller någonting sånt. Inte ens en mikro eller någonting. Utan vi kommer äta maten i princip som den är. Salladskål. Spetspaprika. Eller valfri paprika. Rödlök. Gul lök. Mango. Crème fraîche. Lammbog. Vi tar oss ett salladsblad. Så tar vi våran crème fraîche. Så är vi det i botten utav den här. Så, det är ganska mycket, men det får heller vara. Så kletar vi ut det här längs efter. Så det blir som smak över hela kommer det bli. Jag har inte en aning om det syns i de här. Det här är en anledning till att det skulle vara härligt om man hade en någon som kunde filma mig samtidigt som jag gjorde det här. Det hade varit väldigt trevligt. Då hade man kunnat ha ett sällskap också. Hade den kunnat vara med i mina videos. Så. Skäver de här lite. Valfri stora bitar. På ett ganska smidigt sätt som man faktiskt kan filma det här samtidigt. Jag bara lutar den mot min stol där borta. Hallå, telefonen. Hallå. Då hackar vi upp löken. Vi har två ingredienser till här också. Vi har babyblommor och tomater och så sen har vi en del fetaost. Vad ser du bara de här i? Sen, man behöver inte skära ner fetaost. Why do you punish me? Det här mosar vi ner. Jag tänker inte skära den i små bitar, utan jag mosar ner den så att den blir lite finare mosade bitar. Då är middagen färdig. Vi har sallad. Det här går det även göra med isberg, det går jag med vitkål, savojkål och ja, huvudsaken är att det, liksom bladet är lite hårdare. Kan jag även göra med vanlig tortilla också, men jag ville vara lite nyttigare. Sen har vi lammbog i valfria storlekar. Vi har även paprika. Vi har lök här i också. Nu syns inte den. Men jag har rödlök och gul lök. Sen har jag körsbärstomater. Babyplommontomater menar jag. Och fetaost. Och i botten så har jag min crème fraîche. Då ska vi se. Is oozing. Let's do this. Damn,
till detta dricker vi mjölk. Jag har lovat ut en frukostvideo också, så jag har inte glömt bort den. Den kommer så småningom. Jag måste bara passa in det där när jag inte jobbar den dagen, så kan jag kliva upp och göra en rejäl frukost som jag faktiskt brukar kunna göra. Men jag hinner inte göra det om jag jobbar, då hinner jag inte filma. Så att, men ja, ha nu så trevlig påsk allihopa, så hörs vi. Hej då! Oh, oh, oh.